Regissören Ty West och skådespelerskan Mia Goth har verkligen legat i de senaste åren. Det här är 3:e filmen de jobbar på tillsammans. Precis. Maxine är alltså en uppföljare till filmen X och prequeln Pearl. Båda har vi faktiskt recenserat, så ni kan ju kika på dem också. Maxine är skriven och regisserad av Ty West. Och i rollerna ser vi Mia Goth och Kevin Bacon. Maxine Minks jobbar som vuxenfilmsaktris, men vill något mer än så. Samtidigt härjar en seriemördare i 80-talets Hollywood. När det gäller de 2 tidigare filmerna så måste i alla fall jag säga att jag tycker om dem en hel del. Och framförallt, förutom Mia Goth, så tycker jag om estetiken i filmerna. Det känns som att de på något sätt, även fast det inte är så här super realistiskt, att de fångar årtiondet de är i. Och det tycker jag är jättesnyggt. Och jag tror det verkligen är Ty Wests vision. Att fånga årtiondet. Första filmen är ju 70-tal. Andra filmen är 20-tal. Och det här är 80-tal. Och det märks verkligen. Jag tyckte första filmen var så här, den var okej. Jag såg potential i den. Sen kom Pearl och jag blev överförtjust och totalförälskad i Mia Goth. Både som typ person, skådespelare och människa. Så jag såg ju verkligen fram emot Maxine. Men jag var också lite försiktig med att förvänta mig för mycket i och med vad jag tyckte om X. Pearl var en prequel, men med Mia Goth i huvudrollen ändå. För hon spelar ju 2 karaktärer i första filmen. Så här visste jag inte om hon spelade någon annan karaktär, men hon spelar samma karaktär hon gör i X. Bara att det hade gått några år nu. Den yngre karaktären i X. Exakt. Precis, för hon spelar den äldre karaktären också. Ja. Som är yngre i Pearl. Ja. Så you understand my... Men det här är en uppföljare till X. Yes. Och då spelar hon sin karaktär Maxine som i X vill bli känd och vill bli känd inom då erotik. Och i den här filmen så är hon relativt känd inom erotik redan. Ja. Men nu vill hon ta steget till den stora duken istället. Och så som många andra aktriser i Hollywood så börjar man med skräck. Ja. Och utifrån det så vill hon ta liksom ett hopp vidare. Men hon börjar med skräck. Som många andra har gjort tidigare. Ja. Jamie Lee Curtis till exempel. Ja, så det här är liksom hennes resa. Ja. Samtidigt som det dör människor runt omkring henne. Och det verkar vara just så. Att det är människor runt henne som dör. 80-talet var ett årtionde som det fanns lite seriemördare här och var. Och i det här fallet så är det inget undantag. Seriemördaren i det här fallet heter Night Stalker. Och det är alltså en person som fanns på riktigt i LA och dödade folk hit och dit. För att låta så enkelt. Ja, exakt. Döda folk hit och dit. Hit och dit. Det var en hobby. Alla ska ju ha något att göra. Det man brinner för. Ja. Det vet ju vi. Kevin Bacon är med. Ja, det är konstigt. Ja, det är kul. Han har en väldigt rolig accent. En speciell karaktär. Accenter finns det många av i den här filmen. Ja, verkligen. Alltså Maxines accent, det är ju inte Mia Goths riktiga. Nej. Kan jag inte tänka mig. Men hon är ju rätt duktig på att göra den. Ja. En annan nuna som dyker upp är Giancarlo Esposito. Som om man har sett Breaking Bad... så är han blir naturligt en absolut favoritskådespelare efter den insatsen. Eller hur, Sam? Som inte har sett Breaking Bad. Nej. Absolut. Ni behöver inte avsluta prenumerationen nu. Han ska se det. Jag ska se Breaking Bad. Men däremot så är jag ett fan av Giancarlo Esposito. Alltså det var ju till och med liksom snack om att han eventuellt skulle vara Professor X i framtida X-Men-filmerna. Och då blev jag jätteglad. Sen är det 2 andra skådespelare som man känner igen också med den här filmen. Michelle Monaghan. Heter hon så? Det är så det uttalas efternamnet. Ja, jag har svårt för uttalet för hennes efternamn. Monaghan. Och sen Bobby Cannavale. En kille som typ aldrig är en huvudrollskaraktär. Nej. Alltid en sån här sidokaraktär. Men man kommer ihåg honom. Ja. Så Ty West har fångat 80-talet. Ja. Ganska bra här. Och 80-tals skräckfilmer. Och Mia Goth är Mia Goth. Jättebra. Hon är bra. Grejen är att jag tycker att hon var så fantastisk i Pearl. Speciellt i en av slutscenerna. Är så här Oscar-worthy. Här tycker jag hon inte får sin fulla potential att blomstra. Nej, det var en viss scen i början på filmen där jag tyckte att hon gjorde det väldigt bra. Hon går på en audition som Maxine och ska då spela för en annan film. Och tycker jag gör en väldigt bra audition. Ja, och det var det jag kände. Så här, nu sätter de ribban. Och så blir det så här, hon är inte dålig. Och det är bara det så jag ville se mer av det där. Det är fortfarande en bra karaktär, men... Det här känns lite mer som att det är ett projekt som typ vill hylla 80-talet snarare. Och
problemet är det är ju att karaktärerna fråntar sin så här chans att faktiskt synas och vara någonting. Jag tycker de andra karaktärerna får mer möjlighet att faktiskt skina jämfört med Mia Goths karaktär. Och det är lite synd. Och tyvärr så tycker jag stundtals att det här inte är speciellt intressant. Men jag var ganska förberedd på det också. Pearl blir ju inte sämre för det. Jag kommer fortfarande se Pearl som nästan kanske en fristående film. Men den drar och blir lite seg. Och jag köper inte karaktärerna som dyker upp närmare slutet. Nej. Jag tycker nästan att det är dåligt. Jag förstår exakt vad du menar. Jag tyckte också upplösningen på filmerna var rätt ointressant. Den var inte så originell. Och det tänker att de hade kunnat göra det lite bättre. Ja. Jag vet inte om det har att göra med att förra filmen, Pearl, var Mia Goth med och skrev. Här är hon inte det. Nej. Så det är Ty West som står för manus, precis som i X. Om han hade låtit Mia Goth vara med så kanske hennes karaktär hade fått blomstra mer och blivit mer intressant. För mig är det den sämsta filmen av de tre. Med det sagt så tycker jag inte filmen är jättedålig. Nej. Det är alltså, framförallt liksom första halvan, det är någonting intressant att titta på. Väldigt intressant. Jag älskar estetiken. Jag tycker han är skitbra på att göra det. Och så att för mig lutar det ändå mot en rekommendation. Så att jag rekommenderar liksom hela trilogin. Men jag ska inte säga att det här är top notch. Nej, men jag håller fullständigt med. Det fanns ju vissa scener och stor del av storyn som jag ändå fann intressant. Det känns som Ty West använde sig av samma berättarteknik som de hade på 80-talet. Och jag hade velat se mer av 20-talets berättarteknik för att... Alltså 20-talet, inte 2024? Eller? Jo, 2024. 2024. Nej. Okej. Då hade det bara blivit en bild. Stumfilm. Ja. Det jag gillade med Pearl, återigen, är att han låg kvar. Han kunde ligga kvar och han gör det med råge i Pearl. Här var det som det var så här, klipp, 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 klipp. Och jag kände så här, nej men, ligg kvar. Så som man ska göra idag. Vi behöver inte ha det här hispet. Utan det kan ligga kvar några 10 sekunder så att människorna får supa in varandras reaktioner och dialogen och allt det där. Du har helt rätt. Det är det som saknas i den här filmen. Ja. För Maxine är huvudrollen. Ja. Hon är huvudkaraktären. Och man bör ligga kvar längre på henne så att vi som tittare blir mer investerade i filmen. Och det gjordes inte. Jag vill rekommendera den och jag gör det delvis. Men om det är någonting som jag så fast vid det är att Pearl är en fantastisk film. Och gillar du X, jag kan tänka mig att du kan tycka om stora delar av den här också. Men tyvärr, det är den sämsta filmen i serien. Thank you. Och ni som gillar långa ben. Ja. Dåligt. Ja. Det Sebbe vill säga att vi kommer att se på filmen Longlegs i framtiden och recensera den. Men tills dess så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Tack för att ni tittade och vi ser fram emot att snacka långa ben med er framöver.